Jag heter som sagt var Jonas Malmlund och jag kommer från Deloitte. Jag är partner där på vår konsultverksamhet i Stockholm och ansvarar för telekom- och mediebranschen. Jobbar även i det nordiska telekomteamet och mediateamet då som vi har. Och jag kommer att, precis som Anders sa, titta på hur vi på bästa sätt kan möjliggöra en utbyggnad av fiberinfrastrukturen och hur vi kan möjliggöra investeringar och konkurrens i fiber på fibernivå. Och varför det är viktigt för att vi ska få en effektiv bredbandsmarknad med mångfald, innovation och konkurrens. Så här, nu ska vi se. Och varför är det viktigt med konkurrens på infrastrukturnivå då? Jo, det är för att det finns... För det första kan man säga så att alla kommersiella organisationer de strävar efter att få monopol. Antingen temporära monopol eller långsiktiga monopol. Det är det bästa som finns. Även så vår organisation strävar efter det. Så är det. Och i telekomvärlden så är det som man kallar vertical integration eller vertikal integration. Det är sättet att skapa det på. Och om man tittar på hur en telekomvärdekedja är uppbyggd och hur det också hänger ihop med den tekniska infrastrukturen så kan man dela in i olika lager. Och det är den bilden ni ser på. Allt ifrån kanalisering till den fysiska infrastrukturen, om det så är koppar, koax eller fiber. Vi har ett aktivt lager av olika kommunikationstekniker och vi har slutanvändartjänster av olika saker. Beroende på ju mer man integrerar de här olika lagren, det vill säga ju fler av de här som man äger själv som aktör, desto bättre är det med hänvisning då till att man kan skapa sitt naturliga eller inte naturliga men sitt tillfälliga eller uthålliga monopol beroende på hur marknaden ser ut. Därför att har man det här, då har man möjlighet att konkurrera, då har man möjlighet att kontrollera värdekedjan. Man har möjlighet att kontrollera konkurrensen. Man kan kontrollera kvaliteten naturligtvis, vilket är bra på det. Men man har också kontroll på slutkunden. Så det finns massa i den riktningen så finns det väldigt många fördelar med att integrera sig vertikalt. Och det är en slags järnhård lag att man vill gå högre upp i värdekedjan. Det är väldigt frestande att göra det. Ofta av alla de här goda anledningarna och utifrån det är ett rent kommersiellt intresse. Och det är också så att ofta så är marginalerna ökar ju högre du kommer upp i den här värdekedjan. Så det finns ett naturligt driv att skapa ett monopol. Det är på det här sättet man skapar det temporära monopolet i en telekomvärld. Och då kan man kontrollera marknaden. Och det är det här om man vill ha mångfald i slutanvändarledet. Om man vill driva innovation, om man vill ha en för både företagskunder och privatkunder vill ha en marknad i stark konkurrens med stor mångfald. Det är det här man måste på olika sätt jobba runt. Och det finns olika sätt att göra det här på. Eller man kan säga så här, vad leder det här till? Varför är inte det här bra? Vertikal integration. Man kan ju ha en aktör som får bestämma allt. Det går väl jättebra det då. Men det blir ett problem därför att den här aktören kan ju, som jag sa tidigare, konkurrera eller kontrollera marknaden. Man kan på olika sätt styra den här marknaden. Det blir svårare för en konkurrent att komma in. Den här aktören kommer att konkurrera med sina kunder. Och hur stor välviljan än är så kommer det att vara ett problem. Det begränsar konkurrensen. Det kan man tydligt se. Om vi jämför till exempel en marknad som Stockholm som är ganska bra ändå konkurrensmässigt med exempelvis Köpenhamn där i princip man bara har TDC. Så det är helt andra, talar vi helt andra typer av tjänsteutbud. Vi talar helt andra kapaciteter på bredbandsinfrastrukturen än vad vi gör i Stockholm. Det begränsar också möjligheten för nya aktörer att vara innovativa och skapa nya lösningar. Därför att det här nätet som finns det är designat för den huvudaktör eller den dominerande aktören på den här marknaden. Och nya aktörer får helt enkelt rätta sig efter de förutsättningar som gäller. Så det finns en naturlig begränsning i valmöjligheterna. Det gör också att när du äger en marknad på det här sättet så driver inte det risktagande och investering i den marknaden. Utan det kommer att stå tillbaka och vi får ett sämre driv i den här marknaden. Så det finns en rad negativa effekter av att du har en större aktör som får äga marknaden.
Danmark eller Köpenhamn är ett typexempel på det. Vi ser samma situation på väg att hända i UK, där BT spelar ett otroligt skickligt spel kontra marknaden och kontra regulatorn Ofcom i UK, och på så sätt säkerställer att man får vara mer eller mindre enda aktören där på fiberinfrastruktur långsiktigt. Och det driver en rad negativa effekter. Så en huvudfråga det blir, hur ska man undvika den här typen av att detta sker? Och då finns det en rad olika så att säga kurer, eller vad man ska uttrycka sig, som man kan ta. Och det som de flesta kastar sig över, det är att man tittar till regulatorn och så ska man börja reglera. Och det här har vissa problem, medför vissa problem. Därför att alla regleringar har negativa eller åtminstone oförutsedda effekter på en marknad. Det blir alltid skevheter när man reglerar en marknad. Så är det. Det finns också en osäkerhet som regleringar skapar. Det driver en osäkerhet i hela marknaden. Har man väl börjat reglera, då kommer frågan från alla aktörer. Alternativa aktörer som den dominerande aktören. Okej, vad blir nästa regleringssteg? Hur länge gäller den här regleringen? Kommer det komma mer? Vad blir nästa reglering? Och det skapar alltid en osäkerhet. Och det gör att investeringsvilja och risktagande riskerar att minska. Sen är det ofta så att, hur märkligt det än låter, att storleken, den som är störst i en given marknad, kan väldigt ofta gynnas av en reglering, trots att det egentligen ska vara tvärtom. Man har nämligen råd att investera. Man kan ta, tillsätter man en prisreglering på en viss marknad, ja, då är det svårt för en liten aktör att fortsätta leva med den regleringen. För att regleras den största aktören i en marknad, då kan man säga så här, okej, vi reglerar den största aktören, alla andra blir ju inte reglerade. Jo, men de facto priset i en marknad är ju satt av den största aktören. Du kan ju inte vara en liten aktör och ha dubbelt så höga priser som den som är reglerad. Det blir ett de facto marknadspris. En större aktör har alltid lättare, som har en skala, har alltid lättare att leva med ett lägre pris än vad en liten aktör har att göra vanligen. Så det paradoxala i en reglering av olika slag, i synnerhet prisregleringar, det kan vara att man gynnar den dominerande och större aktören. Och sen är det alltid så att marknaden är alltid ett steg före. En regulator är alltid ett steg efter. Och blir alltid förr eller senare lurad upp på läktaren. Reglerar man månadspriser för någonting, då tar man igen det på uppkopplingspriset eller installationspriset, etc. etc. Så det är otroligt svårt för en regulator att styra en marknad precis så som man vill. Så att det är ett väldigt svårt vapen att använda för att skapa den här konkurrensen. Det andra man kan ägna sig åt, och som är en nygammal sak, det är det som kallas structural separation. Att vi ska dela upp de stora aktörerna i en del som är tjänstesidan, om ni kommer ihåg värdekedjan. Att man har en del som är tjänstesidan och så ska en del vara infrastrukturen och så ska man dela upp det här. Och det här skulle då vara någon slags Alexanderhugg som skulle lösa den här marknaden. Man gör det. Men det är ju en otroligt svår övning att göra. För det skulle kräva extremt tung och påverkan på en marknad ur ett regleringsperspektiv. Att man tvingar fram den regleringen. Och det skulle man ju behöva göra på en större marknad som man definierar på något sätt. Vem skulle vara den första aktören att göra en sån sak? För det säger sig självt, den värdering, man slår ju ut en hel värdering på en marknad, som om man exempelvis skulle dela Telia Sonera i två delar och säga till dem att nu ska en del vara en infrastrukturdel som är helt separerad från Telia Sonera. Telia Sonera kommer falla som en sten. Hela värderingsprincipen för telekombolag bygger på att det är integrerat eller att det hänger ihop. Vem skulle börja med det? Staten är en stor ägare i Telia Sonera. Pensionsfonder är stora ägare i de stora aktörerna. Hur skulle det gå till? Och Europa kanske inte är rätt skärning på det här heller. Många av aktörerna är verksamma i andra delar av världen också. Då får ju de en fördel. Hur ska vi hantera det? Så det här ser jag som en slags utopisk dröm att detta skulle kunna ske av alla de här anledningarna. Då.
Så att, men jag vet att det där förespråkas och kommer tillbaka. Men det enda det här kommer göra, att man diskuterar strukturell separation, det är att man får någon slags... man får en drömbild av hur man ska lösa det här som kommer att göra att man inte tar några andra beslut. Och så kommer många marknader att utvecklas till nya monopol på fiber för att man har sett och hoppas på någon strukturell uppdelning som aldrig kommer ske av de här olika delarna. Så det är nummer två som ofta diskuteras för att lösa den här delen. Nummer tre, nu vet jag, jag var på föregående här, så nu riskerar jag att ge Jon högt blodtryck här när jag börjar diskutera nätneutralitet. Men det är också en del som man diskuterar. Ja, men det fixar vi med att vi har nätneutralitet. Då kan vi ha en aktör och vi kommer att på det sättet kunna se till att det finns en mångfald av olika av tjänster och applikationer. Ja, och det här är svårt därför att jag tror att affärsmodellerna kommer att vrida det här så att det blir väldigt svårt att upprätthålla. Det man vill åt är naturligtvis att operatören som äger infrastrukturen eller är vertikalt integrerad inte ger företräde eller gynnar sina egna produkter. Väldigt svårt att följa upp. Det kommer att vara i ett kontext där det finns väldigt många olika typer av applikationer och tjänster. Hur ska man hantera det här? Och tillbaka till regleringsbiten. Man är alltid ett steg efter. Det här kommer bli väldigt svårt att lösa med en regleringsbit, tror jag. Och dessutom är det så att marknaden kommer driva ett behov av att man faktiskt kan få betala för att få prioritet. Näten fungerar redan så idag. Om vi inte skulle kunna prioritera trafik, om vi inte skulle kunna hantera trafik på olika sätt, så skulle det inte fungera som det gör idag. Vi skulle få väldigt svårt att upprätthålla kvalitet i nätet då. Och det säger sig självt, jag tror det finns någon slags missförstånd, upplever jag lite grann, om hur marknaden fungerar. För man pratar mycket om Netflix och man pratar om Spotify och man pratar om alla OTT-lösningar och säger så här, okej, titta, det kommer bli så billigt och bra. Det är klart att det inte kommer vara billigt och bra länge. Spotify tjänar inte pengar i dagsläget. Netflix tror jag 2013 gjorde ungefär 750 miljoner svenska i nettovinst. BT betalade för Premier League 2,5 miljard för detta året. Innehåll blir inte billigare. Bra innehåll blir dyrare. Ska man ha bra innehåll så måste man ta betalt för att leverera det. Den som tror att man kommer få se Premier League för 99 kronor i månaden tror fel. Det kommer kosta väsentligt mycket mer. Och i och med att de nya aktörerna, OTT-aktörerna, tar till sig nytt innehåll, får bättre content, så kommer de behöva höja priserna. Och de kommer behöva höja priserna väldigt mycket för visst innehåll. Och då kommer också folk vilja ha en viss kvalitet. Och då kommer leverantören att vara villig att betala för en garanti av kvalitet i näten och få prioritet på sina nät. Så kommer mekanismerna funka. Och det gör att nätneutralitet, tror jag, i den rena form man diskuterar, blir väldigt, väldigt svårt att upprätthålla i slutändan. Ja, det var det. Så vad är då en lösning till det här? Jo, lösningen är, tillbaka till den integrerade värdekedjan, det är att man måste sträva efter att skapa konkurrens i värdekedjan på nivån infrastruktur, på fibernivå. Framtida näten kommer vara fiber. Vi måste säkerställa att det finns konkurrens av fiberleverantörer, att det finns god tillgång, operatörsneutral tillgång till svartfiber. Det är det absolut viktigaste för att i övre skikten, högre upp i värdekedjan, skapa mångfald, konkurrens, mångfald och innovation. Och det måste man göra genom att ha fler aktörer. Och det som är viktigt för oss nu från ett svenskt marknadsperspektiv, det är att vi måste använda och vara rädda om den, vad ska vi säga, begynnande situation vi har, där det faktiskt finns tre större fiberaktörer om vi klustrar stadsnäten. Det finns Telia bygger fibernät. IP-Only bygger fibernät och är inte en vertikalt integrerad aktör. Och stadsnäten kanske inte bygger så mycket, men de har mycket fibernät och de bygger delvis. Men kan inte kanske bygga i samma takt som de kommersiella aktörerna. Men vi har en marknad där det finns tre olika större fiberaktörer.
och där åtminstone en gruppering, vilket är stadsnäten, fokuserar på svartfiberleverans. Och vissa är också begränsade till att som Stoka bara leverera svartfiber. Och det gör att vi har en marknad där svartfiber finns och där det kommer att finnas. Och att det finns, att det är en, finns en tillgänglighet avseende pris och att det finns en marknadsmässighet avseende det priset på svartfibern. Det är den enskilt viktigaste faktorn för att kunna skapa bra bredbandsmarknader med god konkurrens, innovation och mångfald. Tack. Tack. Får jag... Jag hade faktiskt en punkt till där, för jag tror så här att då pratar man, då kommer man tillbaka och så säger man så här att ja, men vore det inte bra om det bara fanns ett enda nät som hanteras av en aktör, eller att det var ett stort stadsnät som hanterar det här. Jag tror att det är ett fönster som är borta. Tittar man, vi hade Nya Zeeland som referensobjekt här uppe förra övningen innan. Det är en liten ö ute i ett stort hav med 4,5 miljoner invånare som jag tror inte har kommit så långt som vi kan. Det är klart att där kanske finns en annan möjlighet, men jag tror att här har vi redan en marknad som kör. Att liksom tänka sig att vi bara skulle ha en svartfiberoperatör och expropriera nät hit och dit, eller hur man skulle lösa det där, det tror jag inte heller på. Utan nu har vi en konkurrensmarknad och så ska vi vårda den. Ska jag tolka det så att säga, om man skulle börja på ett, hitta ett nytt land utan bredband, då skulle man försöka sikta... Då är väl kanske det en möjlighet, ja. Då kan man sikta på infrastruktur för sig och det andra. Och lösningen för Sverige snarare är snarare att vi har tillräckligt många parallella nät. Det är det. Jag tror inte de kommer vara parallella. Eller parallella så tillvida att de kommer inte vara överlappande. Man får nog finna sig att det... För det finns inte det, naturligtvis det ekonomiska incitamentet att bygga parallella system. Men det finns en maktbalans. Och det finns några som bara fokuserar på att sälja svartfiber, och då finns det en svartfibermarknad. Spelar någon roll då om, oavsett om det är en, tre, fyra eller fem aktörer skulle vara så att säga, vem som äger dem? För det första tror jag inte det är så bra med väldigt många egentligen. Därför det blir en svår marknad att hantera rent affärsmässigt och operationellt. Man måste knyta avtal med väldigt massa aktörer om det är små. Så att alla infrastrukturmarknader brukar ju landa i att det är en handfull aktörer i slutändan. Återigen så tycker jag att det är viktigt att det är någon aktör som håller sig på svartfibern. Därför att annars så kommer vi tillbaka till den här järnhårda lagen att alla kommer att börja knalla uppåt i värdekedjan av alla de goda, kommersiellt goda anledningar som vi hade i en tidigare bild här. Och där har ju stadsnäten en viktig funktion då naturligtvis. Tack så mycket så länge. Tack. Jag kan samla upp lite frågor sen till senare.